Den dagmamma i Haderslevs kommun i Danmark som lämnade fem dagisbarn till synes obevakade utanför en affär som hon själv gick in i är nu tillbaka i tjänst. Dagmamman stängdes av och kommunen startade en utredning. Under fredagen presenterade kommunen sitt resultat av utredningen bland annat genom ett inlägg på Facebook. I inlägget skriver kommunen att de pratat med dagmamman och andra personer som varit i närheten av händelsen som inträffade i veckan och att det är kommunens uppfattning att det aldrig var någon fara för barnen. Dagmamman börjar arbeta igen på måndag.